Då prövar vi det här. Hej och hej och välkomna till den här presentationen av en bok som heter Ett hemligt ställe vid trädets fot. Det är en fabel, det vill säga det finns inga människor med i boken, utan det är små djur. Fast det handlar ju naturligtvis som allting om människor. Vad kan man säga om livet mer än att det är spännande att lära sig leva? I den här boken så finns det dock ingenting om religion eller religiösa övertygelser. Det finns heller inget politiskt inkorrekt kvinnoförakt eller mansförakt. Utan det handlar om en relation mellan två små djur. En bäverunge som heter Bille. En bäverunge som heter Bror. Och en kattuggleunge som heter Ville. Det hela börjar med att man tänker sig, vad är det som är så spännande med möten? Man möter någon och så helt plötsligt så måste man gå tillbaka och ta reda på, vad är detta? Detta är någonting mer än bara ett möte där man säger, fint väder, lycka till, ha det bra. Så det här mötet, jag behöver min fusklapp. Det här mötet, ett hemligt ställe vid trädets fot, det är alltså berättelsen om mötet mellan de här två, Ville och Bror. Det finns en skogslag och den är en vän som är en vän. Och jag sa förut att det inte har några religiösa övertoner och det har det ju inte, men skogslagen är ändå helig. I mänsklig betraktelse. Man får inte göra illa en vän. Man får inte göra illa en annans vän heller. Utan en vän är en vän som är en vän. Och den här vänskapen som växer mellan de här två. Den kommer att hindras av bäverdammens regler. Av ugglebos förväntningar på hur det är att vara en uggla. Så det jag utvecklar i boken är. Har deras vänskap överhuvudtaget en chans? Och det kan man ju applicera på våra mänskliga förhållanden också. Om ni läser boken som ges ut här på Recitus förlag så får ni reda på hur det går. Den finns också som e-bok som man kan köpa om man inte vill ha en fysisk bok i handen. Jag tänker att jag ska läsa en sida ur boken. Jag har läst vid två tillfällen tidigare, två olika sidor. Men jag ska be om ett sidnummer. Det blir tidigare och tidigare. Jag läste från sidan 32, sidan 23 och nu ska jag läsa från sidan 4 i boken efter Helenas önskemål. Då behöver jag ta på mig glasögonen. Här var det någon som ropade på riktig hjälp. Det var inte precis som att hjälpa till genom att vifta med vingarna för att städa ut fjädrar i ugglebo och plocka undan spybollarna. Utan detta var ett riktigt rop på hjälp. Med långa kraftiga vingslag började han flyga rakt mot ljudet. Han passerade över mörka kärn där Kristina bodde i en gammal tall på andra sidan. Kristina. Den gamla uven som alltid var sur och vresig, men hon hade levt väldigt länge och var dessutom klok. Man hade haft henne som lärare i Uggle så långt att ingen längre kom ihåg exakt när hon en gång hade börjat sin undervisning. Men hennes extra kurser i extrem fartflygning hade tidigt under hennes lärarkarriär blivit mycket omtalade och uppskattade. Ville fick höra beröm både 3 och 4 gånger när han i Uggleskolan hade svarat rätt på alla de olika sork- och musarter som fanns i skogen. I extremflygning hade han som elev överträffat sin lärare redan vid andra övningstillfället. Han var Kristinas favoritelev.
Nu hördes ropen tydligare, men samtidigt var de svagare och de lät ynkligare. Det var ganska mörkt nu även om det var en klar kväll. Månen skulle inte komma upp på länge än och Ville blev med ens lite oroad. Hur skulle han hitta hem om det blev helt mörkt? Och vem var det som lät så ynkligt? Hjälp! Snyftade till ännu en gång och i skymningens sista bleka ljus såg Ville att nere vid bäcken som slingrade sig fram ända från gamla bäverdammen fram till kärret och sedan försvann. Långt bortom horisonten. Där nere vid bäcken syntes en liten tass och nos sticka fram under lövverket på ett ganska så stort träd som låg tvärs över bäcken och upp i sluttningen. Han cirklade runt och beslöt att landa och se efter vad som hänt. Tack så mycket och välkomna att köpa boken om ni tycker att den är spännande. Så får ni veta vad som händer med Bror och Ville. Ha en skön dag.